Polisen släpper nu en ny film från dödsskjutningen i Ohio. Den här övervakningsfilmen uppges visa när 21-åriga Takaya Young stoppar flera spritflaskor i sin handväska. Bara minuter senare blir den gravida tvåbarnsmamman ihjälskjuten av polisen. Polisen har tidigare släppt en film från dödsskjutningen som visar när de konfronterar henne på parkeringsplatsen. Get out of the car. Then get out. När Young vägrar gå ur bilen och långsamt börjar köra iväg så avlossar en av poliserna ett skott som gick in genom vindrutan. Både tvåbarnsmamman och hennes ofödda dotter dog. Dödsskjutningen har lett till protester mot polisbrutalitet i USA. Youngs familj vill att poliserna får sparken och åtalas för brott.